Hej, hoppas allt är bra med dig. Nu drar vi till Norge och vandrar, så häng med. Nu har vi parkerat bilen utanför Gendesheim, så nu ska vi gå nästan 2 kilometer och hitta en tältplats. Och imorgon börjar vi gå upp för Bessegen, hur man uttalar det, ingen aning. Här är min fina kusin Linnea som ska vara med, så nu kör vi! Nu kör vi lite potatissallad och kött i bitar. Smidig första kvällsmat. Men nu är vi trötta och det börjar bli kallt, så att äta och gå och lägga oss så att vi orkar med imorgon bitti. Nu har vi kommit halvvägs, så vi sitter här och käkar lite lunch och har till och med fått lite sol på oss. Helt underbart. Nu har vi gått den svåraste biten, vad vi har förstått det som. Folk har liksom skrattat åt oss att vi går på detta hållet. De flesta tar färjan och sen går de mot Gendesheim, men vi går andra hållet. Så vissa partier var väl 97 graders lutning enligt en karta. Men vi har överlevt, så nu ska vi ladda upp lite och sen fortsätta gå till tältplatsen. Vi kom fram till slut. Det var lite kämpigt, men nu
har vi fixat mat. Och det blir makaroner med bacon och Philadelphia kryddor. Så nu är vi taggade. Eller hur? Hej! Så nu ska vi äta, för det regnar. Så därför sitter vi i tältet. Och sen ska vi sova. Planera morgondagen också, för att vi vet inte riktigt vart vi ska ta vägen. Vi kommer lämna tältet här i alla fall och köra någon dagstur. Så kan vi gå med en lättväska. Men nu äta innan vi typ svimmar. Japp. Vi är nedanför Surtningsue och vi har käkat sen lunch. Här möts vägarna, den ena leden vi har gått och sen en annan som går nedåt här som vi kommer gå hem. Vi kommer inte gå upp på toppen för klockan är för mycket och vi är jättetrötta för vi har klättrat. Och det har varit lite svårare terräng än vad vi kanske räknade med. Men den här utsikten klagar de inte på, så att vi känner oss väldigt nöjda. Så nu ska vi neråt och hoppas att det är ganska lätt gånget längre ner. Men nu neråt här först. Thank you.
vi har klarat det tillbaka till tältet. Och vi är döda! Och fötterna gör så ont. Oj, det var ett tält. Vi ska äta mat nu. Och sova. Så ses vi imorgon. Vi har packat ihop tältet och gått ner till sjön Piende. Nu står vi och väntar på färjan. Så vi åker tillbaka till bilen nu. Vi känner oss ganska färdiga med att gå. Så nu tänker jag att vi tar en liten roadtrip. Vi åker och ställer bilen någonstans med fin utsikt. Och bara myser idag. För att vi är en aning möra i kroppen efter de här två dagarna. Och nu har vi sett det mesta här runt omkring. Absolut, det finns ju mer att se. Men vi har sett de finaste sakerna. Tror vi i alla fall. Så nu kommer färjan förhoppningsvis snart. Och det har börjat regna idag också. Så att vi har fått riktigt bra väder de här två dagarna i alla fall. Så vi är väldigt nöjda. Det blev en väldigt chill dag idag. Vi åkte uppåt lite till Vågovattnet, tror jag det hette. Och nu har vi åkt neråt lite till, vad heter det nu? Harpefors. Harpefors, tack. Mitt minne är inte så bra. Så nu har vi parkerat bilen, eller här har vi stått en stund vid vattnet. Nu håller vi på att fixa med middag. Och det blir fint frystorkat. Och sen ska vi lägga oss i bilen, fortsätta läsa. Käka lite chips för det stannade vi och köpte på vägen. Så det blir lyxigt. Och imorgon bitti åker vi hemåt. Så vi känner oss väldigt nöjda. Hunnit vila upp oss idag. Efter de andra två dagarnas utmaning. Så vi känner oss nöjda, eller hur ni är? Jajamän. Och där har vi fått en granne. Innan var vi helt själva. Så vi hoppas att de inte är jobbiga. Men, så det är nog bra. Nu har vi precis kommit hem och det är alltid skönt att vara hemma, men wow, vad bra vi har haft det. När vi åkte upp oss så såg det att det skulle regna alla dagar. Det var ganska hård vind. Men första dagen kom det några små droppar och sen andra dagen hade vi sol halva dagen.
Så vi har ingenting att klaga på. Igår regnade lite på kvällen. Men då var vi ju i vattnet och chillade i bilen. Så att det spelade ingen roll. Ja, vi är väldigt nöjda över valet. Alltså hur vi gick lederna. Vi hade inte velat gå från Mumurubu till Genesheim. Som de flesta andra gör. I alla fall inte med de ryggsäckarna vi hade. Så att vi, ja, vi valde rätt saker och bra dagar. Så att vi är helt kära i Norges fjäll, både jag och Nia. Har ni varit i Norge och vandrat och har några tips, skriv det jättegärna för att jag kommer åka dit igen. Hoppas ni tyckte det var jättekul att följa med. Ja, så tack för att du kollat. Glöm inte prenumerera. Det skulle vara guld värt. Ta hand om dig så ses vi i nästa video. Hejdå!